Matte 1 och beräkna avrunda till heltal ska vi göra nu. Och då använder jag mina räknare här nu. Och på min miniräknare så skriver man in det på det här sättet som jag ska visa nu. Det kan vara annorlunda på din miniräknare, det får vi se. Och i A då ska vi räkna ut 600 gånger 1,02 upphöjt till 4. Och 600 gånger 1,02 upphöjt till har jag upp- och nedvänt V på min miniräknare. Och en 4 så tar man enter så får du fram ditt svar. Och i B så har vi 600 gånger 0,98. Upphöjt till, då är det där upp och nedvända V1, 4 och ett lika med ett tecken. Och svaret står ju i facit. Förklara varför ett av svaren blir större än 600 och ett mindre. Ja, det här är ju en förändringsfaktor. 1,02 är egentligen 102%, det vill säga det ökar ju hela tiden när vi multiplicerar med 600. Så över 100% så ökar det, under 100% då minskar det. Och 100% i decimalform är 1,0. Så 1,02 måste ju vara lite mer. Så det här ökar. Här har vi 0,98 och vi utgår ju alltid från 100%, det vill säga 1,0. Och då ser vi att den här minskar med 0,02 hela tiden. Så där har vi det. Nu skriver du av den här lösningen i ditt kollegieblock, sen gör du om den om en stund.